Jag har aldrig varit i Almedalen, men det ska visst vara ett partyparty i Almedalen. Vet inte hur det påverkar folk i valen och kvalen att lyssna på sitt favoritparti i Almedalen. Det var ovälkomna nazister i Almedalen som kör sitt fientlighetsklister i Almedalen. När den där Stefan Jakobsson är en riktigt halen, folkets tålamod brister i Almedalen. Mycket feministisk politik i Almedalen, fast Åsa Romson fick kritik i Almedalen. Hon sa att män gör de idiotiskaste valen, men Gudrun Schyman hade stor publik i Almedalen. Lite sosse, moderat och folkpartist i Almedalen, bara vanligt torrt och trist i Almedalen. Ingen jävel orkar lyssna på de där talen. Folk bara lite bärs, ja visst, i Almedalen. För en åker väl mest för att roa sig i Almedalen, ragga lite på kille eller tjej i Almedalen. Förutom att det inte är någon musik så är det som värsta festivalen. Men vad vet jag, fråga inte mig om Almedalen, för jag har aldrig varit i Almedalen.